Hallå allesammans och hjärtligt välkomna ska just nu vara till en helt ny video här på kanalen. Det är dags för Paradise Hotel igen och det kommer bli drama i huset. Folk kommer kasta gamla bananskal, köra Mario Kart och bara grilla varann som en stor barbecue. Nu är det så här va, det är en ganska sjuk sak som har hänt. Det är så här att Paradise Hotel ägs ju av typ Viaplay Group och Mastiff. Och sen så har man sålt rättigheterna till Pluto TV. För det som vi ser i avsnittet så finns de på Pluto TV. Nu är det så här att nu ligger rättigheterna emellan två bolag. Och jag har haft rättigheter att reagera innan, men inte just nu. Nu är det så här lite gråzon. Det är lite diskussioner fram och tillbaka hur vi ska göra. Så jag ska vara på säkra sidan. När jag släpper de här avsnitten har ni 24 timmar på att kolla. Ni har 24 timmar på att gå in och kolla. Sen kommer videon vara borta. Så vill man se Paradise Hotel och Krippa göra en sjuk reaktionsvideo, så passa på att kolla. Annars vill jag bara tacka. Tryck på tummen upp. Lägg en fet kommentar. Ni är bäst i hela världen. Så drar vi igång. Hej ho! Spin that money shit. Let's go. Alltså nu kommer brevet, det här kan stå vad som helst. Jag bara hoppas det är positivt nu alltså. Ja men Olle, det är klart det kan stå vad som helst, det är ett brev. Vad trodde du att de skulle öppna upp den där lilla förpackningen så det kommer ut fyra stycken kycklingar som skrev brev? Undrar hur mycket de får betalt för att skrika brev i kör. Jag hade aldrig gått med på det, det kan jag säga direkt, brev. Kära gäster, på Paradise Hotel lever man i stor fara utan partner. En av Linn och Olle på solo kommer tvingas att lämna hotellet ikväll. Övriga på hotellet kommer att avgöra vem som blir den första att checka ut från Paradise Hotel genom säsongens första kulceremoni. Oj, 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 de ska köra kulceremoni. Nu börjar det spöka ordentligt i väggarna här. Så nu är det alltså mellan Gotlänning och tatueringsolle. Nu är det mellan alltså motorcykelsolle och Gotlänning. Vad tror ni? Vem tror ni kommer få kvar? Jag vet vem det är. Peter Sipen, han kommer in i nästa säsong. Säsong 7. Fuck, helvete alltså. Nu är det jag eller Linn som åker. Olle, ge mig en fucking kräm alltså. Någon av oss ska hem. Det suger ruv. Det här är... Nej, men det är katastrof. Det suger räv. Nej, det suger inte räv. Utan det är väldigt tråkigt att få åka hem. Men ibland måste man göra det. Men om jag känner lite så här... Det kommer garanterat vara Jesper Bengtsson som styr i trådarna. Och då kan vi gissa vem som kommer få åka hem. Det är ju knappast Gotlänning, utan det kommer ju vara killen. För att killar är alltid större hot i början av säsongen. Vet du varför? Tjejerna, de svävar alltid under radar. De är som en sån här jävla fladdermus med så här, du vet, intensinne. Du vet, piper. Har ni sett skräckfilmer? Det är tjejer, fladdermus med intensinne. Jag vet inte vad jag säger. Man ska alltså åka ut på en jävla, vad de kallar kulceremoni. Vadå kulceremoni? Den ska handla om en halv miljon spänn. Inte att jag ska åka hem. Ja men ibland är det så här. Ibland kan inte kulceremonin vara bra. Då får det vara så att man får åka hem ändå. Då är det bara att packa sina väskor. Marcus, packa väskan, du ska hem nu. Hör du det nu? Varför pratar jag som de gör i andra länder? Det här är inte gotländska. Det är ju för sent att gå runt och slicka ruv nu. Alltså de har bildat sin uppfattning av mig och jag får ju bara hoppas på att de vill ha kvar mig. Ja, nu är det för sent att gå och slicka, det kan jag säga. Jesper, jag har inte fått prata med dig någonting. Nej. Alltså vi har ju fan inte ens... Du vet, i samma stund som vi läste upp brevet så vill jag bara ta upp handen och bara säga så här: bye bye, Olle. Ha det bra, choklad. Hejdå. Jag sa ju det. Jeppe har aldrig gillat att andra killar är i huset. Han skulle helst vilja vara ett kille med, alltså inne i huset med bara tjejer. Han är en sån där liten jävla känguru som hoppar omkring med världens största magficka. Så man bara kan lyfta tag i alla tjejer. Du ska ner här, du ska... Oj, du hade fisit lite. Du ska bort där. Oj, du hade dålig andedräkt. Du får ner här. Förstår någon, kanske inte så. Nej, men han är gärna en flicksamlare. Men det är ju uppenbarligen tatueringsgurun också. Liksom så här. Det enda är det kul som man är nu. Beast Boys spelar med tjejerna. Ja men du har ju redan det. Vänta lite nu, Beach Boys. Och vad fan gör Joel där om vi snackar Beach Boys? Snubben är som en tänd, han är som den där killen på tändstisasken, smal och flammig. Oj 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 Bella. Kanske borde tänka på rugby istället för pingpong. Du har det redan, partner. Jag är med. Och det finns inte snack om saker, vad tänker du själv? Jag är inte någon neandertalare, jag spelar mot killarna. Men då är det egentligen där är redan avgjort. Ja, jag försöker. Det är redan avgjort. Jag skickar Olle. Du behöver inte snacka mer än det. Var smart nu. Jesper är ingen människa man kastar ut. Enkelt. Men vi kan göra det ihop. Kan vi göra. Och vilka tror ni att ni är början av Backstreet Boys eller ni tror att ni ska spela upp för att två stycken att ta på sig två för stora sidenskjortor? Så här är det. Det är redan avgjort. It's time to pack the väska and go home to sweet on. Så sitter hon bredvid och hon bara shit också, jag skulle köra Schwarzkopf istället för Maybelline.
Rygle kommer, jag tror inte Rygle kommer hålla på honom heller. Han sviker. Nu får ju Rygle steppa upp lite. Jag har hört att Tjenström har berättat att han är värsta ligisten nere i Rådås. Han är för fan tystare än en mus som har fastnat i en fälla utan ost. Och då är de tysta, kan jag säga. Du och jag, för du vet att du och jag spelar bra. Jag och Ola har bra kemi. Störst hot just nu är Jesper. Men du gör vad du vill. Han har varit här innan. Han har kommit till finalveckan 2 gånger. Han vet vilka trådar han drar i, tror jag. Men du gör vad du vill, bro. Ja, det är väl klart han gör som man vill. Men alltså, det var ju en sak som jag snappade upp. Och det var som en tornado i huvudet direkt. Du känner mig, broder. Vi spelar bra ihop. Ni har ju för fan varit i huset i 48 timmar nu. Ni känner inte varann. Det kommer alltid att gå hand i hand med cashen. Oavsett hur bra man känner varann, oavsett vem man är, så kommer man alltid göra allt för cashen. Det spelar ingen som helst roll. Det säger de på Snabba Cash med. It's always about the cash. Fast på svenska då. Det handlar bara om pengarna. Välkomna hit. Tack så mycket. Tack. Och välkommen tillbaka, Jesper. Tackar, tackar. Hur fan, känns det att vara tillbaka på hotellet? Helt underbart. Det ska bli skitkul. Det är roligt att det är så mycket nya ansikten också. Blir det tredje gången gilt? Den som lever på se. Jeppe, det är roligt att det är så mycket nya ansikten också. Men din snälla, din jävla flamingo. Det hade varit jävligt konstigt om det var alla ifrån förra säsongen som stod där. Och varför är han 1,29? Han bara, åh fan, nästa år, jag ska köpa bara buffaloskor nästa säsong. På Paradise Hotel så finns det inget viktigare än att hitta fan, en partner. Fan vad ful t-shirten är. Och efter så att Bella och Jesper checkat in så har ni, Linn och Olle, blivit utan partner. Vilket betyder att det är någon av er som kommer tvingas lämna ikväll. Bam! Rätt i backen! Vänta snälla, det måste varit latin! Kan någon ta in en tolk? Pappa! Jag behöver tolk till senaste programmet av Paradise. Jag vet inte om det var danska, skånska eller litauiska. Hon sa i alla fall Brain. Oj, oj, oj. Jag tror hon har kollat lite för mycket på tatueringsjeppe. Men man vet ju inte. Kan ju vara lilla sidan eller något. Nu är det någon som knackar på också, vänta. Det var det sjukaste jag sett. Det plingar på dörren. Sen var det en pizza utanför dörren. Nej, jag har inte beställt någon pizza, det kan jag säga direkt. Fan, nu finns det en chans att vi kan få behålla Olle. Katte, finns det en chans att vi kan behålla Olle? Huvudsaken är att jag och Olle kan vara kvar. För då kan han låna min gamla högtalare hemma i Sverige sen. Rygler, kom igen nu Rygler. Yeah, han kallas Rygler för att han är bäst. Och ljusare för den här lille gumman. Alltså, efter de här motgångarna jag har fått gått igenom de här dygnen, jag känner att det kanske kommer en vändning nu. Ja, de kunde ju tänkt på att det kanske skulle vara lite solskydd också, eller lite sol överhuvudtaget. Du ser ut som en mintpastill som någon har sugit slut på och kastat i en soptunna. Du har inte mött några motgångar. Ni har varit i huset 48 timmar. Det har ju knappt hänt något. Nej, tjejer, upp med fasaden nu. Josh, då är det dags för dig. Jag tänker inte vara på så. Är det bara jag som känner att den här Olle verkar inte vara speciellt omtyckt? Jag tror att inte han kommer få vara med så länge till. Jag tror att han kommer få åka hem. Men vem bryr sig? Han har ju samma ring som tjuren Ferdinand. Tack, Josh. Vilken taljoxe. Det var det. Bye bye. Ja, vi hörs då. Vi hörs. Yes, det är Daniel som har klickat bäst med. Och han har varit med Daniel, sovit med alla kvällar. Så det är skittufft. Ja, jag förstår att det är skittufft. Du har sovit med honom alla kvällar. Det är 2 nätter man har sovit ihop. Det han jag varit med. Det han jag sovit med. Det är hans pacemaker jag lånat. Strula med den snyggaste killen här. Kom igen, kom då! Jag vet vem hon kommer vara. Fan vad svårt alltså. Det var svårt, va? Jag sover på solen, men vet du vad? Min plan är att flirta in mig så jävla mycket hos Jesper som möjligt. Vad gör Jesper? Vad tror du? Han att det var en thailändsk salong? Eller han började kliarna på ryggen och hålla på och mjuka upp liksom baksida axlar och skit. Han trodde han var PT-expert. Jag menar, bara för att det varit ner och snurrat flaskor i Ajanappa så har du inte PT-licens, gubben. Du kommer att spela med Jesper. Nej, nej. Men du fattar ju inte. Har inte jag sagt till dig att du ska lita på mig? Jag förstår att Joel är osäker på hur jag och Jesper har klickat. Men jag känner så här,
I första hand så vill jag visa min tillit till Joel. Alltså Walter, allvarligt talat, du är som ett eluttag som har slutat fungera. Man fattar aldrig när det kommer ström igen. Alltså, ni verkar som ett sånt där gift gammalt slitet par som har åkt 2 veckor till Mallorca för att kolla om vilket pio-värde det är i havet. Men underbara är ni. Jag tror att de kommer gifta sig efter den här säsongen. Bensäker, vem kommer vara präst? Krippa Kofot. Jag vill se dig som min bästa vän. Ja, men du är min bästa vän. Ja, och vad har jag sagt till dig? Nej, kan någon ta spriten ifrån de här två nu? För nu börjar det bli för sentimentalt. Man börjar liksom tro att de ska bära snart en varsin kroppstrumpa i färgen brun. Vet du varför? Den brukar vara där man hoppar upp till våning 2. Så jävla tråkig humor. Att du går och droppar för Jesper. Att du vet att jag är hans klon. Det brister min tillit. Vadå var tvungen? Vadå var tvungen? Du är inte tvungen till ett jävla skit här. Du stack en kniv i min rygg, Johan. Nej. Vänta, farsan! När du ändå kommer sen och ska översätta till latin, ta med 2 olmeprazol åt Kasper. Han verkar ha lite ont i magen. Han ser lite gråtaktig ut. Han löser det. Fan vad jag älskar. Kasper är en kung alltså. Jag ska också börja träna i flipflops. Får jag prata med dig? Nej. Ja. Det är så svårt mellan dig och mig. Ja, men varför? Alltså, nu kommer jag lacka ur. Alltså, på riktigt. Alltså, det är så jävla kul. Det är en össkötte. Nu kommer jag att få lacka ur. Är det någon som ställer sig upp åt mig och börjar snacka om mina 2 fotbollar jag på bröstkorgen, då kommer jag direkt bara ge en lavett. Så ligger han där. Lacka? Nej, alltså, jag lackar. Nej, men alltså, jag pallar inte. Vadå shoot? Hon har inget vapen i handen. Nu ska hon shoota. Det är ingen fotoplåtning. Rest upp i sängen, gubben. Gud, skriv. Ja, men då skiter vi i det. Ja, vi skiter. Men kör. Ringer hon. Ja, men då gör vi så. Om vi inte ska stå med varandra, vet du vad du hade med? Jag vill. Nej, Mats, jag orkar inte. Vet du vad, jag ryker eller? Jag ryker eller? Jag har en fråga här. Det känns som stämningen är så där, va? Det känns lite stel. Det här är inte bra, det här är inte han bra. Han har så mycket hjärnspöken, men han är så himla instabil och det är inte bra att stå med en sån. Nej, det är det faktiskt inte. Jag håller med Bella där, han verkar lite småinstabil. Tusen tack för att du kollade på det här avsnittet. Vill vi ha fler delar? Det vill vi ha. Tryck tummen upp och kom ihåg, 24 timmar. Hej ho, let's go.